Ja, det är ju väldigt roligt att få hälsa dig välkommen med utställningen Cast, eller Kastad. Ja, eller Cast. Båda. Ja, mm. Precis. Ja, tack. Och hade det varit spännande och roligt att få höra dig berätta med dina egna ord lite grann, ja, kring utställningen och verken. Ja, och då börjar jag gärna med filmverket som då heter Cast, vilket ju är engelska och betyder gjuta eller kasta. Egentligen är gestaltaren allra mest ursprungliga idén med den här utställningen, nämligen en kvinna som roterar kring sin egen axel och som blir kastad på av en grupp människor som är liksom indragna i mörkret omkring henne och som rör sig liksom i den andra riktningen och kastar då. Lera var min ursprungliga tanke, men det blev lerfärgad gips som då är blöt och långsamt stelnar, därför att gips är ett material som man kallar det brinner. Och man gjuter ju med gips, och jag har jobbat mycket med gips som då material i, genom att jag gjuter mina skulpturer. Så det här blir en film av en gjutning, av gjutprocessen. Och på samma gång blir det en skulptur. På något vis också kanske en metafor för något slags människoblivande? Det kan det vara. Både så här, blivandet, men också, man kan ju faktiskt använda ordet förkastning. Eller att de helt enkelt utsätter henne genom sin blick och genom sitt kastande eller sitt agerande. Så att det finns liksom både det kreativa och destruktiva i den här rörelsen och i den här gjutningen, som är också en tillblivelse av en form. Mm. Ofta gör jag det när jag får en idé, vad är detta? Är det en film? Är det en skulptur? Är det en installation? Är det ett foto? Alltså det finns många format som det skulle kunna fastna i. Ja. Och det tog mig en lång stund, eller faktiskt 10 år, innan jag då jag insåg att det är nog en film. Jag frågade min vän, koreografen och dansaren Vilki Packinen, om hon ville vara den här sittande kvinnan. Mm. Och hon tackade genast ja, och henne får man fånga. Nu är det ju annorlunda under pandemin här, att hennes turnerande och hennes föreställningar har blivit väldigt få. Mm. Men då kunde hon, och det var verkligen rätt val i och med att hon har en sån fysisk, som man säger på engelska, presence. Mm. Men också att hon har alltså jobbar med koncentration och meditation och uthållighet. Sen är hon dessutom finska, så hon har ju det här sisu. Mm. Och hon var helt strålande. Jag tror inte många hade klarat det. Nej, hon gjorde. Jag, och jag var lite så här, prestation. Ibland vet jag inte kanske riktigt vad det innebär eller vad jag utsätter då, man ska säga, skådespelaren eller modellen för. Men det var, som du säger, väldigt svårt. Och det blir både att sitta så och bara snurra. Och inspelningen tog ju flera timmar. Mm. Och sen att hon blev kastad på då, och att gipsen, precis som du också sa, att den brinner, den blir varm, den blir hård, och till slut sitter hon ju som med ett skruvstäd. Mm. Det blir som att bli levande begravd. Ja, och just att det blir så. Jag har låtit gjuta mig, och man får ju nästan lite panik. Och så brukar man göra ansiktet separat då. Men vi täckte henne ju ända liksom, hela ansiktet och huvudet, håret och allting. Och då satt hon bara sista där varvet, så satt hon ju bara, alltså det var ju ett varv, och sen gick det inte mer. Nej.